Hildas Tassebo är ett ideellt katthem som startade för 5 år sedan. Över 200 katter har med vår hjälp fått ett nytt hem. Tassebo tar emot dumpade, övergivna och upphittade katter som hos oss får omvårdnad, tid att få lugn och ro, att äta upp sig och vid behov veterinärvård. I Huaröd, jag mår så bra i Huaröd, i Huaröd. Alltså det börjar jag inte. Vi startade med buss från stan och den gick mitt på dagen. Chauffören körde som själv fan, vilken tur han var van. För i Huaröd, jag mår så bra i Huaröd, i Huaröd. Hurra för Huaröd. Ja, massa Stefans tröja. Ja, tycker du om den musiken? Så, ja, jag gillar din musik, Ulle. Ja. Ja. Då kan jag twista. Ja, det kan jag. Som katten Gustav. Ja. Åh. Ah. Oh. Lilla gud. Åh, oh, han spinner. Så gott så. Nej, jag har svårt att... För det första har jag svårt att umgås med människor som inte tycker om djur. Jag har väldigt svårt för det. Alltså, jag... Jag tycker om att de är djur, och fan kan man då tycka om människor liksom. Ja, och så går det liksom hand i hand där. Och det är jävligt märkligt någon gång när man är riktigt så var tillväg på en lång tid när jag är psykiskt uttröta liksom. Ja, då ligger fan till mig alla i sängen hos mig, alla katterna. Nej. Trycker sig till mig. Jo. Ja, häftigt. De känner det. Ja, det gör de. Många säger katterna är dumma, men de är inte. Nej, det finns ingen som kan säga att de är dumma. Nej. Jo, det finns ju de. Nej. Ja. Första katten köpte vi 1966 när vi flyttade till Jönköping. Då gav vi 25 öre för den katten. Och hon hette Sessan. Hon blev faktiskt jättegammal. Sen tror jag att hon dog och hon fick råttgift i sig. Och detta var ju då rätt så många år sedan. Hon hade en favoritplats i vårt hus då när vi bodde där in till... vi hade vedeldad spis då i köket. Så hon låg så här. Vi hade en liten... kode där som hon löser. Sen fick hon ju källningar. Jag tar den ena hette Hussan, alltså konstiga namn. Hon hette Dill Dill, det hette den ena. Och den ena hette, den andra hette Smittosam. Och den andra hette Nisse. Och... ja, det var sådana namn på dem. Men så jag har egentligen omgett mig med katter hela livet. Alltså. Och... inte så många som nu visserligen, men nu bor jag ju perfekt med till katter och det. Det enda jag är rädd för det är ju då räven ska ta dem. Det tycker jag är obehagligt. Men du har fler djur? Jag har 200, 2 papegojor, 4 hästar. Så att det är en hel del och det är ett helt manageri kan man säga. Men jag älskar att omge mig med djur. Jag har en lucka i altandörren så de går ut och in hur de vill. Nu märker jag när det blir vinter så lägger de sig gärna in till jag har en kamin. Där lägger de sig gärna in och hämtar värme och sen så går de ut och så går de och kallar på oss när de ska ha mat, när matskålen är slut för de äter ju torrfoder som sagt. Så att, Men är det lite olika personligheter på dina katter? Helt. Den ena honan som heter Sessan, hon liksom så tar inte mig. Men sen när man går på lägger sig till exempel och läser tidningen på kvällen ska de komma på magen och spinna och vill bli klappad, men det ska på hennes villkor. Och sen den ena, hon går och snackar hela dagarna, smulan. Ska du ha mat? Mäau. Vad ska du ha för mat? Mäau. Är du hungrig? Mäau. Alltså, hon går och snackar hela tiden. Sen har vi en tuffing som heter Hubert, som är en riktig tuffing. Och jag vet inte om det finns, men hans bästa vän i livet är Elvis, en annan stor svart hane som vi har. De gör allting tillsammans, de här två. Och de är inte släkt alls. Hela vår familj kan jag säga är väldigt stor empati för djur överhuvudtaget. Vi kör hellre en gång för mycket till veterinären än för lite. Alltså det, med både katter, hundar och hästar och allt vad det är. Så de ska ha det bra. För de, ja vad ska man säga, de begär ingenting egentligen. Men de ger så mycket tillbaka till energi. Jag känner att jag får energi av han här nu. Så att... man kan inte annat än tycka om dem ju. Mm. Har du någon drömkatt, alltså någon kattart som du skulle... Ja, jag har ju funderingar på att köpa en Maine Coon. Alltså en riktig jätte.
Men det får väl vänta lite, jag vet att de kan inte vara ute. För de är så snälla så att de kan förklara liksom, att de slås med andra katter och sånt. Men jag tycker de är mastiga. Men jag tycker egentligen om alla katter. Jag tycker de är, det finns inga fula katter egentligen, tycker inte jag. Varför tror du att katten har så, eller katterna har så dålig status i dagens samhälle? Nej, jag vet inte om jag tycker att de har det. Jag ser, vi i Bootsen till exempel, Christer han var jätteglad när han, alltså gitarristen då. Han har varit när jag köpt två nya källningar och det är liksom, vet du, det är underbart med katter och sånt. Och alla runt omkring mig liksom har katter och sånt. Jag vet egentligen inte om jag tycker att det har upp status. Alltså det är väldigt speciella djur. Du kan inte säga till dem vad de ska göra. För de gör precis som de vill, men det får man acceptera. Så att det där med status, nej jag vet inte. Jag har ju svårt att se det här om man kan släppa en katt in för våg liksom bara. Får du klara dig själv, liksom. Du vill inte ha det längre. Det var väldigt svårt för att tycka det, men ja, det är ju så att man ska liksom inte fråga barnen om de vill ha en katt, för då säger ju alla ja. Men de ska ju vara införstådda med hur stort ansvar det är att ha en katt. De ska ha mat, de ska ha, alltid ha tillgång till friskt vatten, och de ska ha någonstans fräscht och gå och kissa och bajsa. Sen har jag ju lite svårt. Alltså i min värld så har jag lite svårt det här med katter i städer. Det är inte deras liv, tycker inte jag, i lägenhet och ut. Men det finns ju vissa raser som är lämpade för det. Men inte de här raserna som vi snackar om nu och tittar på, som alltså, de här vanliga bonakatterna. De har sitt eget liv. Jag vet ju själv, det är jättehemskt. De sitter ju nedanför min, jag har ju sådana här, matar ju fåglar med hur många kilo som helst. De sitter där och väntar på att det ska komma någon som, så klipper de ju det. Hur mätta de än är så gör de, men de har ju den här i sig. Och de tar ju mullvadar till mig där hemma, de äter inte dem, men de klipper dem. Och någon har det väl hänt att komma hem med kaninungar och sånt, men det är ju deras liv liksom. Jag ser när vi är nere i Turkiet, jag och Nilla, där har de en konstig syn på djur. Först vi brukar göra när vi kommer, så brukar vi köra ett stort snabbköp och köpa en hel, jag vet, en hel flak sån här kattmat till dem. Och vet du, de blir ju alldeles störsla, alldeles störfida. Och all mat och sånt som vi lämnar kvar, de lämnar kvar på restaurangen när vi käkar, det samlar vi ihop och så sätter vi det hos dem, vet du, och de blir alldeles. Och sen vet jag, sen är det ju 6 månader och ingen bara säger om dem. Mm. Men jag har i alla fall gjort det när jag är där. Så det, det känns rätt för mig. Va? Och vad ska man säga? Så här, hur kan man tycka illa om ett djur som den här? Jag vet inte det liksom det. Den gör ju, de skulle ju vänta ut och in på sig själv om det hade gått ju. Ja, men det har väl blivit vilkat av de här de har släppt som källningar till skogen. De måste ju på något vis jaga ihop mat och sånt själva. Det är ju... Ja, alltså det är... Jag vet inte om man skulle försöka liksom... Det är inte bra att det finns så många vilkatter som springer löst. Alltså, jag vet inte om man på något sätt liksom... kunna begränsa det antalet på något sätt, alltså för att de klarar ju aldrig liksom att vara tillsammans med människan. De är ju alldeles förvildade. Nej. Nej. Om du fick välja en katt, det är en jävligt dum fråga nu. Ja. Om du fick välja en det känns katt. Det känns ju lite dumt faktiskt. Ja. Den har ju valt. Ja, om du får välja en katt, vilken katt? Ja, det, jag måste välja antingen den här, alltså den vita blir jag imponerad på. Ja. För det är många år sedan jag såg en vit katt. Emma. Hur gammal är hon? Hon är 1,5. Inte mer? Inte mer. Men hon har ändå inte röda ögon sånt. Ja, hon har lite... Är det lite så? Ja. Lite, så det är lite albino. Lite sådär, men ändå... Jag alltså... har han sina kaniner. Ja. Fan vad den här. Har du så källen hemma? Nej. Har jag inte. En som tycker om mig, men som tycker om, som tycker om min fru och min dotter och min son. Det de går de, men inte mig. Oj, sen hoppar, oj, nu hoppar jag fel knä, så hoppar de ner. Liksom. Så man känner sig lite så. Men det går lite i vågor det här med dem. Jag vet inte det. Men nu är det synd om alla djur som är kallt ute. Fan vad de lider. Ja, fåglar. Ja, men jag vet, jag köper nog fågelmat från
3000 spänn på under vintern där, mm. som är jordnötter och med solrosfru och talgbollar. Och, men jag tycker det känns bra liksom, att kunna hjälpa djuren, för de behöver ju det. Alltså, mina katter får ju ibland, när man köper hem oxkött så får de åt oxkött och då blir de morra liksom. De är, så. Ja. Någon mer? Nej, men alltså jag tycker som ni ser ju här, ni som ska titta på detta, att många tycker kanske att jag är tuff och sådär och tatuerar och sånt, men man blir ganska mjuk när man har en katt. Ja. Fan, faktiskt, man blir lite ödmjuk kan man säga. Så att, gör som jag, alltså det skaffar jag katt så lovar jag att ni kommer till att bli mycket bättre i psyket om ni är lite, känner er ensamma. Så där, så katt är ett väldigt bra sällskap för de känner man är ensam. Det är vad jag skulle vilja säga. Absolut. Så sök upp Tassebo. Miau, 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 miau,